Nu har vi blivit bättre faktiskt för att använda Teams, eller hur? Ja. Idag vi ska ja, gå igenom Multiplikation Bra Det är den som vi ska gå igenom. Så Multiplicera Men innan jag går, i, går där så repeterar jag lite vad som vi har gått igenom förra gången. Så vi, vi har gått igenom förra gången addition. Och subtraktion. Av uh, proctal. Okej. Okay. Om vi adderar någonting till exempel uh, samma Nämnare. Då adderar vi bara ähm, täljarna och sen behåller vi nämnare. Så vi adderar inte nämnare. Okay? Det är samma när vi har När vi subtraherar med samma nämnare, då subtraherar vi bara täljarna. Och behåller nämnaren. Okay. Om det är olika, till exempel uh, uh, Den, till exempel. Så vi måste, måste se, se till att uh, de blir förlängda. Precis, att de blir lika. Så 7 multiplicerar med 2. Varför 2? Därför att vi har 2 här. Och sen 7 här. Sju. Så vi har 4 fjortondelar. Addera med en... Nej, 7 menade jag där. Det ska vara 7. 7 äh, delar. Då blir det 11 fjortondelar. Okej, okay, det är det som är viktigast. Att ni måste lära er. Och om det är subtraktion, det är exakt samma. Vi har olika nämnare, men det är subtraktion. Så vi måste förlänga den så att de blir lika. Så har vi fem tiondelar, subtra med fyra tiondelar. Så blir det en tiondel. Okay? Frogor e adihon usud tarahon na Broktol. Nay, ya hari niya Frogor. Lomandra. Nay. Nay. De Nej. Nej. Det är okay. De er beldit okay ba bro. Es ka bitita po multiplikahon. Adihon usud tarahon er beldit beldit sword iyan tligan. So omni har first tot dan. So de yet te jätte, bro. Därför att multiplikation är ännu enklare än addition och subtraktion. Så det är jätteenkelt. Okay. Så till exempel jag har A, A genom B multiplicerat med C genom D. Då Vad jag gör när man multiplicerar så multiplicerar jag täljarna för sig. A multiplicerar med C och sen nämnarna för sig. Okay. Exempel om vi har en halv multiplicerad med tre femtedelar. Så multiplicerar vi en. Ett multiplicerar med tre. Och sen två multiplicerar med fem. Och det blir tre tiondelar. Frågor där? Mm. Är det är bara så. Det är bara så. Det är jätteenkelt. Det är jätteenkelt. Precis. Men <laughs> Det finns hela tiden men Ni måste tänka att ni måste förenkla språket. Eh, Okej? Okay? Uh, men i multiplicera behöver inte att namnare blir samma? Nej. Nej? Ah, Det behöver, behöver inte. inte. Det är bara för addition och subtraktion. Okej? Okay? Okay. När vi multiplicerar, okay. vi multiplicerar, vi multiplicerar täljarna. Och sen vi multiplicerar nämnarna. Okej? Okay. Och sen om ni måste förenkla så måste ni förenkla. Alla fattar? Ja, det är bra. Det, det är ja. jättebra. Okej, okay. Den här exempel nu så har vi ett multiplicerat med fyra. Och sen har vi två multiplicerat med nio. Så har vi fyra 18 delar. Frågor där? Nej. Nej. Men ser ni att man kan förenkla den? Därför att båda är jämna tal. När båda är jämna tal, väldigt väldigt enkelt att se att man måste förenkla den. Det är lite svårare om båda är, eh, vad heter den, eh, udda tal. Men om det är jämna, det är jättelätt att se. Så det här dividerar jag med två, dividerar jag med två, så är det två niondelar. Ja. Så ni måste förenkla hela tiden. Alla svar måste vara förenklade. Okej? Okay? Det är också lätt. Det är också lätt. Jättebra. Vad säger andra? Är det också lätt? Det är lätt. Det är bra. Det är lätt. Jättebra. Vad bra! Så ska det vara. Nu ska vi titta på ett exempel till. den här är heltal, 2. Multiplicera med en bråktal. 3 elftedelar. Okej, okay. som ni ser det finns ingen nämnare för 2. Men det finns det som det. heter osynlig nämnare. Som är 1. Hänger ni med? Därför att 2 okay. dividerat med 1 är 2. Alla fattar? Yeah. Mm, vad bra. Så so, om det är helt tal so har usin osynlig na som är ett. Och sen gör ni exakt samma som na har gjort innan. Frågor? Nej. Inga frågor alls. Det är jättebra att det är Nej, Ja, Det tar vi. Ni får säga svaret, nej. Tot 3 ton dollar. Jättebra. Det är så bra, så bra. Mm. 33 och 4, 14 delar. Jättebra. 24 36. 24 36. Är det rätt då? Vi ska förenkla nu. Mm. Vi ska förenkla den först. Okej, okay? vad blir det? Om, Come vi, here. Om vi delar med två... Okej, okay, vi delar med te, två. Täljare blir tolv. Och nämnare... Arton.